någon som har på sysen så jag bakar han med nyckeln till sysen till på vad heter det? Nuketown och jag hoppas ni gillar den här musiken i bakgrunden. Jag själv tycker den är riktigt bra. Som att den inte är copyright och den är väldigt bra. Alltså är det här ett gameplay från Road to the Level 6. Och nästa avsnitt tror jag kommer bli Ghost. Jag tror det i alla fall. Vi får hoppas på det. Men det här går det riktigt dåligt faktiskt. Jag hamnar på ett kod typ. Och, men det är faktiskt svårt när man har ett sånt här dåligt vapen. Som, kanske inte så här dåligt har jag aldrig gått förut. Men det kommer nog bli bättre. Alltså jag lovar att det kommer bli bättre. Så det är lugnt. Ni behöver inte bry er om det än nu. Men jag menar... det går hyfsat bra för att ha sånt här dåligt vapen. Så kan man säga. För att det här siktet på det här vapnet är riktigt dåligt. Och ja, så det är, jag tycker verkligen inte om det här. Det är obehagligt att ha. Det känns som att man kör med minsta vapnen någonsin. Liksom. Eller man gör ju det förutom en Scorpion. Som finns också i Black Ops. Som jag kommer använda i nästa Black Ops avsnitt faktiskt. Ni kommer att se det då. Jag har spelat in några gameplays idag. Så jag har väl många polisken. Så jag kan lägga ut dagligen nu. Men FIFA kommer nog nästa avsnitt. Sen kommer nog Ghost om det inte blir tvärtom. Så det är ju roligt. Förlåt för fläkten som lät för avsnittet. Det var faktiskt också jobbigt. Men kolla, det här täckte mig så att jag inte kunde komma fram. Så jag, om ni såg det så täckte mig så att jag inte kunde komma fram. Och då dör han hos båda och så jävla dålig han var. Som han som var där uppe i sängen. Men i alla fall så plockade jag upp ett vapen med, alltså 250 skott. Alltså det är rätt mycket för en galil. Men jag är superrätt så. Men jag skottar inte så mycket. Ja, man får så mycket hitmarks. Men alltså jag tycker den ändå är helt sjuk av början. Det känns som att det är väldigt uppe att ha galillen när man har det i början. För det känns som att den ska vara i mitten någonstans. Så inte bara det första, en av de första vapnen. Men som sagt, ni måste kolla på alla games jag kör. För kommer det komma dåliga gameplays ibland. Sjukt bra gameplays ibland. Så det är trevligt. Ni ser ju mitt fina aim och så. Nej men, här får jag host migration också. Ja, känns inte så roligt men... ja, man får lära leva med det. Host migration alltså. Väldigt jobbigt. Men, folk rage-quittar. Folk, inte kraschar, jag vet inte vad jag ska säga egentligen. I alla fall, där gick jag upp i level 5 och fick $1,000. Men good. Thanks for watching. Enjoy the video. Bye.